Dumpster diving, eller dumpstring, är ett begrepp som har spridits i världen över. Det innebär att folk tar sig in i matbutikers containrar i jakt efter färskprodukter som har slängts under dagen. Det kan vara allt från bröd till charkprodukter. En som testar på att hämta slängd mat från butikers sopcontainer är studenten Jonas Santos. På bara en vecka lyckades han samla ihop över 80 kilo mat. Och två populära mötesplatser för dumpstrare finns just här ute på Ekerö. Jag tycker det är synd att man inte faktiskt tar hand om det som slängs. För att det är så otroligt mycket som slängs i onödan. Det är mycket som inte har gått ut. Det är mycket som man faktiskt kan ta vara på. Och det slängs för att vissa saker ser inte bra ut. Och då kan inte butikerna sälja det. Sveriges lantbruksuniversitet SLU uppskattar att 125 000 ton mat slängs varje år i Sverige. Det visar en undersökning från förra året. Men trots att det slängs mycket mat avråder matbutiker att folk hämtar varor från deras containrar. Josefin Pettersson är informatör för matkedjan Lidl. Det händer att människor tar mat ur sopkärlen. Men från vår sida så är det viktigt att poängtera att maten ligger ju där av en anledning. Och vi kan inte garantera matens kvalitet och hållbarhet. Man kanske skulle kunna kontakta välgörenhetsorganisationer, härbergen och så vidare. Och faktiskt ta vara på det som det lagas dag för dag.